Mitt namn är Agneta Laurent Tam och jag är 72 år. Jag har haft hörapparat sedan en tid tillbaka och det fungerar mycket bra för mig. Jag arbetade tidigare som försäljningschef, men numera så är jag pensionär och har mer tid för släkt och vänner. Jag tycker ofta det är svårt att höra när det ringer på dörren eller i telefonen. Särskilt om jag tittar på TV eller om jag är ute i trädgården. Det har hänt faktiskt att jag har missat när någon har försökt att nå mig. Min väninna tipsade mig om visitprodukterna och de hjälper mig oavsett vad jag är. För hur bra hörapparaten än är så kan den ju inte höra genom väggarna. Die Visit-Produkte ergänzen ihre Hörgeräte und helfen ihnen, wichtige Signale in ihrem Haus zu bemerken. Und so funktioniert es. Wenn jemand an der Tür klingelt, übermittelt der Sender ein Signal an einen Empfänger, der zum Beispiel auf dem Tisch steht. Der Empfänger informiert sie mit hell blitzendem Licht, dass ihre Gäste angekommen sind. Dasselbe Prinzip findet auch Anwendung, wenn sie einen Anruf erhalten. Numera känner jag mig mycket lugnare och får alltid reda på om något händer eller om någon försöker nå mig. Probieren Sie es aus und drücken Sie die Türklingel. Für weitere Informationen fragen Sie Ihren Berater nach dem Visit-System.